alla unga har ju sociala medier. Eller? Nej, så är det faktiskt inte. En del kanske har föräldrar som tycker man ska vänta med det. Eller så känner man själv att man inte behöver det. Så är det till exempel för Emmy i Jobbigt. Alltså, såg du inte chatten? Jo. Alltså, klasschatten. Vi alla skulle ha svart. Ja, jag måste missförstått. Men du är väl med i snapgruppen? Nej. Gud, då lägger jag till dig. Alltså, jag har inte Snapchat. Om man inte har sociala medier kan man ju känna sig utanför som Emmy. Det är där typ allt häng sker. Även om du känner dig annorlunda så våga berätta att du inte har sociala medier. Då kan dina vänner till exempel hjälpa till och meddela dig vad som liksom händer. Sociala medier är ju liksom väldigt så här. Man blir ganska stressad av det. Ibland kan man nästan känna att det tar över. Jag använder nog sociala medier lite mer än vad man egentligen borde göra. När jag sitter och pluggar till exempel och sen bara plingar i mobilen, då blir jag helt så här som att hon bara dras från boken till mobilen. Jag vet inte riktigt hur mycket tid jag spenderar på det, men runt 3 timmar skulle jag nog gissa på. Kanske runt en timme. Avgörande ögonblick. Alla ska få se vad min skärmtid är. Det var ungefär det jag trodde. 2 timmar och 15 minuter. Jag bara, 1 timmes skärmtid. Shit, vad bra. Jag skulle vilja spendera lite mindre tid på sociala medier än vad jag gör just nu, men ja, det är ju lite svårt. Och liksom, om du känner så, kan det vara ganska smart med ett break. Till exempel ta en paus under några dagar, eller stäng gräns på hur mycket du får använda dina sociala medier och telefon under en dag. Kom ihåg att livet på sociala medier skiljer sig från det verkliga livet. Någon som lägger ut att den är glad kan egentligen vara ledsen. Det behöver inte vara på riktigt. De allra flesta lägger ut en förfinad bild av hur deras verkliga liv ser ut. Försök att inte jämföra dig med det du ser. Lägg undan mobilen och se till att vara i nuet ibland också.